Du gör så här. Så där, va? Men jag tänkte på när jag var liten. Jag var 10 år när Änglahund av Hasse Andersson kom på radio. Ja. Jag vill verkligen också berätta att jag skojar inte nu när jag säger att jag tyckte han var vacker. Det låter märkligt kanske, men jag tyckte han hade något. Och då tänker jag, det är vackert ur mitt perspektiv då. Så det här blir liksom som en tillbakablick också. Av hur jag kunde tänka mig liksom att bli äldre. Nu får man inte bara klaffsa på heller. Det måste vara jämnt. Och han var ju alltid lite silverräv. Mm. Även liksom inte bara här. Han hade även... någonting sånt här. Äcklig där, det är tävligt. Ja. Så har han ju sin dialekt också. Ja, just det. Han var ju då i mitt huvud någon slags Caesarfigur då, med andra ord. Då kan vi ju då använda det här då. Som någon slags... någon krans. Ja, nu blev det... det var synd. Ja. Det som hände nu, det var synd. Du tar bara några rader, sjunger några rader in i kameran så... Får man ta hunden med sig in i himlen? Han är snäll, han har vatten och i vän. Han är god och fin och skatten är betald. Om man lever spelar man, då blir jag glad.